Jo, jag skulle egentligen ha talat om Egypten idag, men vi börjar med Iran eftersom det är ett så hett ämne just nu. Och under natten har internet varit ganska avstängt i Iran. Det betyder att vi har inte fått lika många videoklipp från protesterna som igår och i förrgår. Men jag ska visa upp några klipp. Ja, här ser ni det redan. Jag visste inte om det skulle komma, annars hade jag beskrivit det. Det här är alltså en kvinna som promenerar på en gata i Teheran med bara armar och ben och utan sjal. Hon har någonting som ser ut som en sorts strandklänning på sig med tunna axelband. Och det här är kanske en helt normal scen i resten av världen eller i många delar av världen. Men fullkomligt chockerande i Iran. Och det är en antagligen ung kille som filmar henne och frågar eller säger till henne: jag har filmat dig, är det okej? Och då svarar hon: ja visst, det är okej. Och så säger han: bravo, vi står bakom er. Det har nu varit en veckas protester i Iran mot att Mahsa Jina Amini avled efter att ha gripits av sedlighetspolisen i Teheran. Hon avled för en vecka sedan exakt, förra fredagen, och sedan dess har protesterna bara vuxit. Först var det demonstrationer utanför sjukhuset och sen framförallt i iranska Kurdistan. Hon är kurd, iransk kurd, och sen har protesterna spritt sig till 100 städer, och det är oerhört modiga unga män och kvinnor som är ute på gatorna och protesterar. Kvinnor som också klipper av sig sitt hår, bränner sina sjalar. Här tror jag att vi har en video på, ja ni ser, en kvinna i vitt som dansar in mot en lägereld mitt i natten som en snurrande dervish, och så kastar hon sin sjal i elden och dansar därifrån som i triumf. Och sen följs det av andra kvinnor och folkets jubel där på torget. Nu måste jag säga, innan alla blir alltför optimistiska, att det är långt ifrån alla i Iran som deltar i de här protesterna. Och det finns fortfarande, vad vi vet, ett ganska starkt stöd för regimen. Idag på fredagen så har man kallat till demonstrationer eller manifestationer för att visa sitt stöd för regimen och den islamiska republiken efter fredagsbönen i Teheran. Vi får se hur många som sluter upp där. Men min erfarenhet av att ha varit i Iran under proteströrelse, det är att regimen kan mobilisera till enormt stora manifestationer av framförallt svartklädda kvinnor i chador som visar sitt stöd för regimen. Och så kommer antagligen att ske idag också. Det man är orolig för är att hittills har mellan 17 och 30 människor dödats i de här protesterna. Det är svårt att få några exakta siffror, för det finns få journalister som kan verka i Iran. Jag kan till exempel inte åka dit. Och det bygger på vad människorättsorganisationer och regimen själv säger. Men det ska vara mellan 17 och 30 människor som har dödats. Och regimen visar nu videoklipp på hur demonstranter vandaliserar till exempel ambulanser. Och då säger man att ni ser ju själva att det här är inte vanliga fredliga demonstranter som protesterar mot slöjtvång eller mot att Mahsa Amini har dött, utan det här är huliganer och utländska agenter. Men då svarar demonstranterna att om man vandaliserar ambulanser så beror det enbart på att polisen har börjat använda ambulanser som polisbilar, eftersom man har sett hur vanliga polisbilar har motats bort av demonstranter. Jag vet inte om vi har... Ja, här har vi ett sånt klipp på hur demonstranterna rör sig mot en
bil med blåljus så att den tvingas backa. Det finns många sådana videoklipp som kommer ut eller har kommit ut ur Iran de senaste dagarna. Men det man nu är orolig för är repressalierna. För även om det här är en proteströrelse just nu som tycks starkare än många av dem som vi har sett tidigare, bland annat 2019 när det förekom protester som började som protester mot bränsleprishöjningar och sen utvecklades till politiska protester och även protester där kvinnorna tog av sig sina sjalar, så finns en stark oro att regimen ska slå tillbaka hårt. Hittills så har man inte riktigt vetat hur man ska hantera den här situationen, för sympatin med denna unga kvinna, 22 år gammal, som miste livet och med hennes familj har varit väldigt stark i hela landet. Även på de mer eller mindre statskontrollerade tidningarnas första sidor. Och därför har regimen inte riktigt vetat hur man ska hantera detta. Men nu när internet stängs ner, då säger många att då väntar en massaker, när man kan göra det i tysthet utan att informationen kommer ut till omvärlden. Att kvinnor protesterar mot slöjtvånget är inte heller något nytt i Iran, men förra gången det skedde så här uttalat som en kvinnoprotest var 2017, när ni kanske minns det, hur kvinnor tog av sig sjalen, fäste den på en pinne och sen ställde de sig ovanpå elskåp och viftade med sjalen som en flagga. Många av de kvinnorna greps och deras advokat greps också. Nu gör väldigt, väldigt många, tusentals kvinnor, samma sak. Tar av sig slöjan, bränner den eller helt enkelt kastar den och klipper av sig sitt hår offentligt. Det finns ett annat klipp, men jag vet inte om vi har det här, där en kvinna sitter ovanpå just ett sånt här elskåp som de som var i fokus 2017. Hon klipper av sig håret inför en enorm folkmassa som jublar och sen börjar ropa död åt diktatorn, Margbar diktator som det heter. Det intressanta med elskåpen var att jag var i Iran när precis efter att det här hade hänt och intervjuade chefredaktören för en ultrakonservativ tidning, Kayhan, som då sa, ja men de där slöjdprotesterna, de är ju så marginella. De flesta iranska kvinnor tycker att det är bra att vi har en klädkod, ett hijabtvång. Och det där är ju liksom bara några få i marginalen som ägnar sig åt de här protesterna. Men samtidigt som han sa det så byggde man om elskåpen i Iran, i Teheran framförallt. Så att man satte som en liten pyramid ovanpå dem så att det inte gick att stå på dem. Ungefär som man gör med bänkar om man inte vill att hemlösa ska ligga där. Och det var ju ett tecken på att de ändå var lite oroade över det som hände. Liksom regimen är idag. Men erfarenheten säger att denna regim har en oerhört skoningslös och brutal säkerhetsstyrka och en paramilitär styrka som heter Basij, en frivillig styrka som vid alla tidigare tillfällen har slagit ner proteströrelsen mycket, mycket hårt och bestämt. Så tyvärr är det med stor sannolikhet det som kommer att ske nu igen. Jag vet inte, är det många som var här igår också och lyssnade på Iran? Då ska jag kanske inte upprepa allting. Hur många var här igår? Aga, nej, inte så farligt många. Men då kan jag berätta om när jag försökte bli gripen av sedlighetspolisen en gång i Iran. För att jag, det är ganska många år sedan och sedlighetspolisens makt och styrka har lite grann gått i vågor. I vissa perioder så har de inte haft lika stora befogenheter som de har idag när Iran förra sommaren fick en ny regering och en ny president som är mycket mer hårdför än många av dem som har föregått honom. Och nu har sedlighetspolisen för mycket makt, anser ju de flesta i Iran. Men under en period så var det lite lösare och man kunde se hur kvinnor inte brydde sig om slöjan föll ner på axlarna och så.
Jag var i Iran under en av de hårdare perioderna och då skulle man heller inte ha färgglada kläder på sig, utan man skulle helst klä sig i svart eller grått eller brunt eller ja, i alla fall mörka, beige kanske färger som inte stack ut. Och jag hade den dagen på mig en orange, knallorange utstyrsel. Visserligen rätt längd och så, man ska ha någonting som nästan går ner till knäna. Och man ska ha sjal och det ska inte vara åtsittande. Men det var knallorange inklusive sjalen. Så att när jag såg sedlighetspolisens minibuss, de heter Gasht Irshad i Iran. Och när jag såg hur den hade parkerat och de sög in unga kvinnor som inte hade täckt håret tillräckligt väl, så tänkte jag, jag måste också bli gripen här av dem så att jag kan sitta där inne och göra ett reportage om de här unga tjejerna och vad som händer med dem när de tas till häktet och blir uppläxade och de får höra hur en islamisk klädkod och hur man ska se ut och hur man ska respektera den islamiska revolutionen. Så jag gick då fram och tillbaka framför den här minibussen från Gasht Irshad och de svartklädda stränga kvinnorna som grep unga kvinnor och tänkte snart griper de mig, men det gjorde de inte, så till slut så gick jag fram till dem och sa, ska ni inte arrestera mig, jag är ju inte rätt klädd. Och de bara skakade på huvudet och sa nej till mig via min översättare, jag talar inte farsi. Och då frågar jag översättaren, men varför griper de inte mig när de griper alla de här kvinnorna som ju inte har brutit särskilt mot reglerna och jag har knallorangea kläder. Och då lägger han sin hand på min axel, min översättare, och ser lite medlidsamt på mig och så säger han, jo men du förstår att de griper faktiskt bara väldigt unga kvinnor. Så jag missade det reportaget. Men innan jag går över till nästa ämne, eller det kanske jag inte ska eftersom det var så många som inte var här igår. Men tanken är att vi ska prata lite grann om Egypten och hur Egypten försöker återuppväcka det faraoniska arvet och minnet av till exempel Tutankhamon. Och här tror jag att vi har några stillbilder. Här är Tutankhamons mannekäng, eller vad heter det? Skyltdocka, kläddocka. Och den 4 november i år så är det 100 år sedan Howard Carter upptäckte Tutankhamons grav. Och det här kommer att firas i Egypten där man vill liksom återuppväcka och skapa en renässans för det faraoniska. Under ganska många år så har, jag menar, de som kommer som turister till Egypten blir ofta ganska förfärade över att souvenirförsäljare som säljer bilder av Tutankhamon eller små statyer av gudar och gudinnor som Hathor och Sobek och som är krokodilguden, eller Anubis, schakalguden, Thoth som är visdomens gud och ser ut som en ibisfågel. Att de flesta som säljer de här souvenirerna inte har en aning om vad detta är och kan väldigt lite om egyptologi. Och så är det och har varit länge. Men det här vill man nu förändra i Egypten och det gör man liksom med en blandning av att här ser vi Sfinxalén i Luxor som invigdes i november förra året med pompa och ståt. En fantastisk invigning där man har restaurerat en hel Sfinxallé. Och när det här gjordes så gick presidenten själv i den 3 kilometer långa Sfinxallén för att påminna om Egyptens forna storhet och ära och på något sätt associera sig själv med denna period i Egyptens historia. Just nu så pågår enorma infrastrukturprojekt. Man bygger broar och motorvägar och nya bostadsområden i Egypten trots att man egentligen inte har råd. Och det här försöker man liksom koppla till den faraoniska tiden. Under en viss period när islamisterna var starkare i Egypten än de är idag så fanns det
en mytbildning kring det faraoniska. Det är ju avgudadyrkan och det här ska man inte ägna så mycket kraft åt att hylla det forna Egypten, det faraoniska Egypten. Men detta har ändrats nu, och på den tiden det var till och med så att det fanns salafister som sa avrådde från människor från att besöka pyramiderna. Särskilt kvinnor skulle inte besöka pyramiderna, för då skulle de kunna hemfalla till avgudadyrkan och plötsligt börja tillbe de gamla gudarna, eftersom kvinnor är lite svagare än män i anden. Och det här är liksom som bortblåst, så att det som händer nu är väldigt intressant, för att det är på alla plan försöker man återuppväcka detta, också inom mode, och jag vet inte om bilder redan har fladdrat förbi här från Egypt Air. Ja, här ser ni, det är jag som står där i just den här rocken, och det här mönstret, det här är gjort i Egypten, och mönstret kommer direkt från en gravmålning, från taket i en grav, där man liksom har kopierat detta mönster. Det kan hända att det finns en bild på det också, från en av där har vi det, från en av gravarna i Luxor. Och så används detta i modedesign idag för att just anknyta till denna forna storhetstid som man vill ska liksom överskugga alla brott mot mänskliga rättigheter som förekommer i Egypten med tusentals politiska fångar och väldigt stort hallå inför COP27, klimattoppmötet som ska hållas i Egypten, där människorättsaktivister hoppas att omvärlden ska lyssna på dem inför klimattoppmötet och säga ifrån gentemot Egypten, så att fler av dessa politiska fångar släpps. Men det intressanta är också att man har ändrat undervisningen i skolorna, och när jag talar med människor i Egypten idag så hyllar de detta faraoniska och tycker liksom att det här, om de kunde, om faraonerna kunde, så kanske vi också kan. Och det är väl det budskap som regimen vill förmedla, att så här var det i forntiden och vi kan återskapa detta med en renässans för det faraoniska. Och det är inte bara den här Sphinxallén som vi såg bilder på som presidenten var med och invigde, utan det var också för ett par år sedan en stor mumieparad där man flyttade alla mumier från Egyptiska museet till ett nytt museum under pompa och ståt, där man också hade återskapat faraonisk musik. Jag tror att min tid är nästan ute, och jag vill då bara säga att det som händer i Iran, vi vet inte var det slutar. Det är väldigt stort, och jag kommer att fortsätta att följa detta, prata mer om det imorgon. Och så kan jag rekommendera, eftersom jag tillhör public service, då får man väl göra reklam för public service, så kan jag rekommendera ett alldeles färskt avsnitt av P1s Mellanöstern-podd som publicerades i morse klockan 6, som handlar om Mahsa Jina Amini, den unga kvinnan som dödades i Iran, och proteströrelsen som har skapats efter detta. Tack för att ni lyssnade.